Om man tittar på kort sikt, mycket kortare sikt, 1-2 år, så är ju arbetsmarknaden glödhet. Därför att det är arbetskraftsbrist i princip alla branscher, oavsett om det är offentlig sektor eller privat sektor. Så just nu är man student så kommer man ut på en väldigt bra arbetsmarknad. Om man tittar lite längre fram så är jag ganska optimistisk. Därför att mycket talar för att Sverige är ett land som ligger långt fram i utvecklingen och kommer kunna fortsätta dra nytta på den tekniska utvecklingen men också den miljömässiga hållbara omställningen av samhället. Och det är där jag vill att Sverige ska vara ledande, för det kommer att skapa mycket jobb i Sverige. Jag tycker man måste vara strategisk utifrån sina egna passioner och sina intressen. Sen är det ju inte fel att kunna utbilda sig i en sektor där man kan vara ganska säker på att få ett jobb. Det tycker jag kan vara ett sätt att utveckla sina passioner. Men jag tror att de här som bara karriärplanerar och tror att de kan reda ut och planera framtiden, det går sällan väldigt bra, skulle jag vilja säga. Det är svårt för oss att göra det, därför att löner, villkor, det som kanske behöver förändras inom bristyrken för att fler ska söka sig till, är svårt för oss att lägga oss i. För vi har en svensk modell där arbetsgivare och fack förhandlar om villkor och löner till exempel i sektorer. Däremot så kan vi berätta vad vi ser, vilka förändringar vi tror att arbetsmarknaden kommer genomgå. Då kanske det är mer spännande att jobba i sektorer där det kommer hända väldigt mycket spännande innovativt, där det är mycket värderingsstyrt, till exempel sektorer som har stor betydelse för hållbarhet. Märker jag att många unga människor tycker det är mer intressant än andra områden. Så att jag tror att vi kan prata om arbetsmarknaden och berätta vad vi ser för brister och vilka behov som finns. Det kanske kan styra också studenternas intresse. Tack så ni har. Tack snälla. Tack så mycket.